Administration av elever och grupper i läromedel, det låter ju som ett jättekul ämne, eller hur? Men det är det. Det här är jättekul och det här är en viktig fråga. Men innan jag riktigt går in på detaljerna här så tänkte jag att vi ska dra en kort repetition. Vad är egentligen skolfederation? För nu driver vi en POC, en proof of concept inom det här ämnet, inom skolfederation. Och då kan det vara lite bra att veta vad pysslar egentligen skolfederationen och varför landar det här ämnet här. Och tittar vi på det ursprungliga målet för skolfederation så har det handlat väldigt mycket om inloggning. Gör det enkelt för användaren. Vi pratar om SSO. Se till att användarna bara behöver logga in en gång. Se till att lärarna inte behöver stå där och administrera elevernas lösenord, utan det här ska skötas i systemen. Se till att det finns ett integritetsskydd för eleverna så att vi inte lämnar ut onödigt mycket uppgifter om eleven när de loggar in i de olika systemen. Tjänsteleverantörerna tryckte på väldigt hårt i början här och sa att vi klarar inte av att hålla på med den här administrationen av alla elevuppgifter. Vi vill inte hålla på vad lösenordsadministratörer har support på det. Och när man bygger sådana här lösningar så kan man göra det skola för skola. Men då blir det en integration per skola, så att vi måste liksom hitta en standard för det här. Och omvänt då, i användarorganisationen eller skolan. Så okej, om vi bygger en sån här single sign-on-lösning, gör det lätt för våra användare, se till att det är vi som tar hand om administrationen av elevuppgifterna. Då måste vi ändå känna att det är vi på skolan som kan styra hur användarupplevelsen är. För att det är ganska stor skillnad om man kanske är en liten friskola mot en stor kommun. Så att den här lösningen måste kunna vara anpassningsbar per användarorganisation. Och det måste vara lätt att lägga till de här enskilda tjänsterna. Vi kan inte hålla på att bygga integrationer mot varje ny tjänst vi lägger till. Och så vill man ha en enhetlig administration av sina användare. Jag ska inte behöva hålla på med olika konton i varje tjänst. Så det här är lite grann grunden för skolfederationen. Då tänker man att sektorsvis så ska vi kunna öka säkerheten. Så att vi vill kunna få upp nivån på säkerhet för våra användare. Och vi ska kunna stimulera utveckling. För lägger man en bas av standarder så kan utvecklingen ta fart. Håller man på med massa proprietära lösningar, enskilda integrationer, så är det svårt att få fart på utvecklingen i hel sektor. Och på en högre nivå så handlar skolfederation om samverkan. Skolfederation är inte en produkt man har någonstans, utan det är alla medlemmar i skolfederation är med och påverkar federationen och liksom tar fram de här frågorna. Vad är det vi behöver jobba med just för tillfället? Vilket är nästa problem vi behöver lösa? Och just nu så rör sig skolfederation kring teknisk standard för de här inloggningslösningarna. Det finns också en liten infrastrukturkomponent, väldigt enkel, väldigt liten, lätt att ansluta till. Men det är kring tekniken. Sen standardiserar vi de här attributen också som beskriver en elev eller en pedagog. Liksom hur berättar vi för tjänsten, vad jag har för roll och vem jag är. Och sen finns det också en del som handlar om säkerhet där. En gemensam syn på säkerhetsarbetet. Vi har inga granskningar eller några kontroller, men det finns ett gemensamt ramverk för det. Och skolfederation kommer från grunden. Jag kör på lite fort här så att vi kör in de här 5 minuterna. Kommer från grunden från SIS, standardiseringsinstitutet, som sa att det här behövs i skolan. Där gjordes i en arbetsgrupp som heter TK450. Jag tror att det var AG4 kanske. Någon var säkert med på den tiden. AG6. Tack, Palle. Du har järnkoll. Det här togs han hand om av Internetstiftelsen som då satt den här federationen på plats och driver de här processerna och rutinerna kring federationen och även då den tekniska infrastrukturen. Så skolfederation handlar om att ta den här standarden och implementera den i verkligheten och se till att det här händer. Och det vi har löst då, det är ju problematiken kring inloggningen. Och lite problem som hänger med där, det vill säga de här integrationerna. Låt oss göra det enkelt, låt oss etablera en standard så inte varje skola och tjänsteleverantör måste göra den här integrationen själva. Check på den. Men under nästan alla år sedan skolfederation drog igång så har jag ofta blivit uppringd av främst kommuner skulle jag vilja säga, som har sagt att jag har även tjänsteleverantörer som säger att det här är ett elände. Inloggning, skönt att vi löste det, jättebra. Jag får med mig lite uppgifter över till tjänsten också.
Men varenda termin ska jag hålla på och tankas över en massa uppgifter om mina elever, mina användare, vilka grupper de hör till, som ska gå korsvis här då, från mina användarkataloger som jag har i skolan över till de här tjänsterna. Och under tiden, även under en termin, så håller jag på att ändra sig och behöver justeras. Och det där verkar vara ett litet elände, för det finns inte riktigt standardiserat och ibland tillämpar man standarder, men två leverantörer gör inte riktigt på samma sätt. Så här verkar finnas ett stort problem. Och i Skolfederationen är det så att vi rullar inte bara in lösningar, vi rullar in standarder. Och vi hittar inte på egna små standarder, möjligtvis så gör vi tillägg till standarder för därför att det behövs specifikt för skolan och inom Skolfederationen. Men då är det så vackert så att inom SIS har man då återigen tagit fram en standard. Och den här standarden heter SS 12000, skolschema kallas den för. Palle kommer snart att berätta mer om den så att jag tänker inte gå in på detaljerna. Parallellt med att det där hände så får vi ett samtal från Svenska läromedel som säger att hallå, lös det här problemet åt oss nu. Den här hanteringen av grupper och elever då i läromedel specifikt. Vilket råkar vara, kan man säga, en delmängd av den informationen som finns i den här SS 12000-standarden. Så då enades vi helt enkelt om att vi tar det här inom Skolfederation. Vi gör ett proof of concept. Tar den här delmängden av standarden. Bygger det här för läromedel. Och så sätter vi igång och kör. Ser att den här standarden flyger. Nu är inte standarden riktigt släppt än. Tittar jag på Palle som nickar. Berätta mer om det. Den är tillräckligt färdig för att vi ska kunna börja köra igång tidigt och börja testa det här. Så i den här pocken så la vi dessutom till autentisering och sättet att göra det federativt. Då. Återigen principen om att inte behöva göra enskilda integrationer för varje användarorganisation och tjänsteleverantör. Så den resan har vi gjort. Och den här pocken då, proof of concept, så har det varit ganska många med i arbetsgruppen. Betydligt fler än så här. Men det var fyra skolhuvudmän ut och tre stycken tjänsteleverantörer kan man säga. Flera har varit inblandade, men det är de här som har jobbat vidare en bit. Några har sagt att vi avvaktar till standarden är helt klar och några har sagt att vi kommer komma i ett senare läge när vi implementerar ännu fler funktioner. Men man kan säga att det här är de som har jobbat vidare och så har vi kommit lite olika långt. Och vi ska få höra några av de här berätta lite mer. Vi kommer att avsluta med en panel där vi ställer lite frågor för att höra hur det här pocken har gått, hur långt man har kommit. Men innan vi gör det så tänker jag att det ska Palle få berätta lite mer om standarden som jag svepte förbi lite snabbt. Och Christian, du ska få berätta hur det ser ut idag innan vi har implementerat den här standarden så att vi fattar lite grann varför gör vi det här överhuvudtaget.